Martin Eriksson. Ut mot Simon Sandberg. Inlägget kommer här. Norrköping för undan. Sandberg. Abubakar. Inako. In mot Hemmen. Lyssna på publiken där nere på kurvan Nordahl. De är oerhört nöjda med IFK här i andra halvlek. Och tänka sig, för första gången på 26 år så är nu Norrköping ganska nära att kanske kunna vara med och vinna